Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa massor utav grejer ifrån märket Pure. Om ni inte vet vad det är, så är det ett märke som har blivit extremt populärt på sociala medier det sista året, skulle jag säga. Kanske tidigare, men det sista året som det verkligen har liksom tagit mig med storm. Så jag tänkte att vi skulle göra lite wear test på lite olika foundations, eller två stycken olika. Så det här blir en ganska lång video, för vi ska testa ganska mycket olika saker. För det första ska vi testa en av mina vänners absoluta favorit, framförallt Bryn Felicia, Brow Felicia på Instagram. Ni har säkert sett henne prata om det här om ni följer henne. Det här är Pure's 4-in-1 Tinted Moisturizer. Jag har valt den här i färgen Light. Den ser ut så här, ni känner säkert igen den. Den har vi. Sedan har vi också Pure's 4-in-1 Love Your Selfie Longwear Foundation och Concealer. Och jag vet inte vilken jag ska testa först, men jag har båda. Och det här är alltså då som en concealer och en foundation i ett. Så här är det liksom en sån liten doe-foots applicator också. Så de två foundationerna har vi. Sen tänkte jag att när vi ändå gör lite foundation test, för jag tänker att det blir en 2 dagars då, så tänker jag också att jag har 2 stycken primers. Det här är deras blurring och deras redness. Jag hade hoppats att det skulle ha hydrating, men den är slut hela tiden. De ser alltså ut så här, ni har säkert sett dem. Och jag kommer använda dem på halva ansiktet, var tänkte jag. Sedan har jag också deras Lit Mist. Och den här är så himla fin, kolla liksom. Det är en setting spray med skimmer i sig helt enkelt, som ska ge lyster. Den kommer vi också tillbaka till. Jag har också deras setting powder, en läppprodukt och en concealer. Concealern kommer vi också testa då i 2 dagar. Som ni ser, jag har redan gjort mina ögon, för att jag har inga ögonprodukter från Pure. Jag tyckte att det blir lite mycket vid första svängen. Jag var mer sugen på basprodukterna. Men jag tror att vi börjar med primerna helt enkelt. Och jag tänker att vi helt enkelt kör igång. Jag kommer använda båda idag, och jag kommer att använda dem då på hälften på varje sida liksom. Så här ser det alltså ut, jag slänger iväg kartongerna. Det är alltså No Filter Primer Blurring Photography Primer. Och det här förstår jag det som att det här är liksom the OG i den här. Så det här är originalet för alla typer, för normal hud. Den ska återfukta, color correcta, prima och illuminata. Och den här är då den som är lite mer redness corrector, som är lite mer mot det, för att minska rodnad. Och det har jag känt mer och mer på senaste att jag behöver. Så jag börjar med rodnaden här. Plomberat, I love it. Alla de här produkterna kommer givetvis, kommer givetvis att vara länkade i beskrivningen. Oj, den var mycket mer rinnig än vad jag trodde. Och väldigt pigmenterad, vi ska se här. Jag hade tänkt att ta ut båda först, men okej. Det gör ingenting om det lämnar lite grön hue på min hud. För att jag ska ju ändå lägga då basen över. Jag vet inte riktigt vilken bas jag ska börja med idag. Jag tror jag ska testa Tinted Moisturizer idag. Okej, den är väldigt silikonig. Och det kan vara bra, för det betyder att det lägger sig lite som en skyddande. Förlåt om det är väldigt konstigt ljus här inne förresten. Solen har kommit fram, jag vet inte van vid att ha sol i Sverige. Nej men den är väldigt silikonig, men väldigt lätt, så den ligger inte, det känns inte som en tjock hinna liksom. Väldigt spännande, vi ska se om den andra är i samma, den är också plomberad. Det gillar jag. Den här är också lika rinnig nu då. Den här ser ut som sagt en mer illuminating variation. Som bländar ut. Kolla lyften. Den här var inte riktigt lika rinnig som den gröna sidan. Och jag tror faktiskt att jag föredrar den här konsistensen. Men kolla lyster. Men vilken skillnad. Kolla vad den gröna faktiskt har gjort extremt stor skillnad på min hud. Jag ser det verkligen i lilla viewfinden som är. Ni vet den här lilla, som jag tittar på. Som jag kan titta på i den här, i kameran. Gud. Men gud vilken fin lyster. Alltså båda har en ganska fin lyster, men den här har mycket mycket mer lyster. Och den här är som sagt mycket mer color correcting. So far so good, men jag kommer som sagt testa båda dagarna. Jag kan inte ge direkt någon recension på primers så här, eftersom jag testar nya foundations då också. Men det kan vara kul att ha dem i alla fall under det här. Ser ni i alla fall en tydlig skillnad på sidorna vid första applikationen i alla fall. Jag ska ta bak den här lite grann. Ska vi testa, vilken ska vi testa först? Jag tror att jag tar den här idag. Det här är alltså 4-in-1 Tinted Moisturizer. Den har SPF 20.
Lätt foundation med SPF som skyddar mot solen. Applicerar hela ansiktet, ger fukt och färg. Okej. Så här ser den alltså ut. Den är också plomberad. Jag älskar när saker är plomberade trots att de kommer i kartong. Det är goals. Okej, låt oss då se. Jag har en liten beauty blender här. Det här är beauty blenders collab med Therese Lindgren. I love it. Okej. Färgen är nog på den mörkare sidan utav mig, men det är ju en tinted moisturizer, så att jag tror inte att det ska bli något jätteproblem. Alltså den är lite mörk, oj då. Den är tyvärr ganska mycket för mörk, shit också. Ja, vi ska se. Som sagt, det är en tinted moisturizer. Och skillnaden där är ju då att alltså en färgad dagkräm behöver ju inte vara exakt i färgen för att den är inte så högtäckande, förstår ni? Det är mer viktigt att den fulltäckande foundation har rätt färg liksom. Men jag tar svampen och börjar blända in den här i hela huden, eller hela ansiktet. Okej, jävlar vilken fin finish. Vi ska se hur den känns när allting är på. Jag skulle säga att den har en väldigt lätt täckning. Det är en färgad dagkräm, så det ska den ha, eller vad man ska säga. Om en färgad dagkräm har för mycket täckning, då är det liksom inte en färgad dagkräm, förstår ni? Det ska vara någonting som är väldigt enkelt, typ att applicera med fingrar. Det ska gå fort liksom, eller jag föredrar ju alltid en svamp, men det ska ju liksom gå slapp färdigt. Och det vet jag att Felicia brukar prata om ganska ofta. Hon är ju min guru, Felicia alltså. Men hon pratar om så ofta att det här är hennes så här go-to när hon har bråttom typ och så. Så här ser den alltså ut på håll. Som ni ser har jag väldigt mycket lyster. Det har man väldigt ofta när det är en produkt med solskydd i. Alltså solskyddet i sig ger liksom lite lyster. Men jag tycker att den har en schysst lyster, inte en oljig lyster liksom. Så det känns bra. Ni ska få se hur den ser ut nära, men jag ska applicera concealern först. Och då har jag ändå, den heter så här: Disappearing Ink 4-in-1 Concealer Pen. Och jag har den i Fine Porcelain. Och alltså, det här är en sån här, vad ska man säga, liten penna. Som har, nej jag trodde det skulle vara som en liten borste. Hur gör jag? Man skruvar. Vi ska se här, men det jag gillar är att det är en airless pump. Alltså att all produkt kommer att komma upp. Det jag skulle säga var, gud, det är jobbigt nu, trött idag känner jag. Det är att jag kommer visa er hur allting ser ut när jag har satt på concealern på ansiktet. Så ska ni få en närbild hur basen ser ut. Det kommer ju för fan ingenting. Musa. Kommer produkt. Jag hoppas inte den här är alldeles för mörk. Alldeles för mörk är den inte, men den är lite mörkare kanske än vad jag hade behövt nu när basen är lite mörkare, men it's fine. Jag kommer inte täcka så himla mycket. Jag vill ha en väldigt, jag vill att vad ska man säga, tinted moisturizer ska få göra sitt. Men jag är alltid väldigt röd runt näsan. Den här luktar ganska starkt. Jag kan inte svara på om det är komponenten eller concealern liksom, men den luktar ganska starkt, jag vet inte riktigt utav vad. Den här luktar ingenting tror jag. Den märker i alla fall ingen doft på själva basen. Nu tar jag svampen. Oj, vad lätt det bländade in. Det var verkligen disappearing, jag ser typ inte vad jag har lagt den. Vi ska se ifall den är tillräckligt under ögonen hörni. Den har en medium täckning skulle jag säga. Den har fin täckning, den är väldigt återfuktande. Jag har ett eksemskov precis under ögat, där sitter det jättefint. So far so good alltså. Men ni ska få se hur det ser ut lite närmare. Och med lite närmare så menar jag mycket närmare. Basen ser fin ut tycker jag, den har mycket lyster. Men den sitter fint liksom. Jag har inga större grejer, den har en väldigt lätt täckande. Jag kommer definitivt undan med färgen trots att den inte är perfekt. Jag hade definitivt behövt att gå ner den. Men den är fin. Den sitter jättefint på huden. Och som sagt, jag gillar ju det. Ju varmare det blir ute nu, desto lättare får gärna min bas vara. Och som sagt, nu börjar min hud äntligen att återgå till någon typ av normal state efter lite kaos. Så super, super fin verkligen. Vi fortsätter testa de andra grejerna. Vi hade ju också då setting powder, det här är Translucent Loose Setting Powder. Åh, vad fin! Oh my god, det är som en liten, vad är det här? Det är som en liten handväska liksom. Oh my god, det är så roligt och så gulligt. Nej men, det är som en puff i den.
inte kan använda den här på ansiktet. Är det tanken? Nej, det vågar jag inte. Det måste jag ta reda på om det är tanken, men okej. Jag tar en vanlig puderpuff i alla fall. Nej, vet du vad? Jag ska ta en helt ren sådan. Okej. Jag har alltså den här i translucent. Which I like. Jag har lite, lite grann puder bara. Kolla så att det inte har satt sig. Oh. Man får inte glömma bort att idag ska jag ju jobba då. Jag jobbar 10 till 16 idag tror jag. Och därför så måste jag ändå sminket hålla, du vet, jag ska gå dit. Nu snöar det ju och regnar ju inte längre, utan nu är det ju sol ute, så det är ju gött. Men jag ska ändå ta mig dit, du vet, varma kläder och sådär fortfarande. Och så jobba hela dagen, så det blir ju verkligen ett wear-test liksom. Jag tror också att jag lägger lite, lite grann. Jag trycker lite i min T-zon. Mest för att överlag så är ju en tinted moisturizer lite oljigare, lite, inte oljigare kanske, men lite mer återfuktande. Så jag vill inte att det ska kladdas av, för att det är mycket och pillar tyvärr i mitten av mitt ansikte. Oh. Okej. Okay. Första intrycksmässigt så förstår jag verkligen vad lilla Bryn Felicia talar om. Alltså ni, det är många av mina kreatörkompisar och människor som jag följer och som säkert ni följer, som pratar om framförallt den här Pure Tinted Moisturizer. Så det är inte så att det bara är Felicia, men det är verkligen på grund av henne som jag har velat testa den liksom. Och hon och ni, av er givetvis, ni har ju frågat då. Men this one is so good. So good. Jag ska spraya lite mist och vi ska testa lite läpp. Men jag går och gör klart ögonen och gör lite typ bronzer etc. Och så syns vi alldeles strax. Så, nu har jag satt på allt annat. Alltså jag är fortfarande chockad över den här lilla söta puder. Liksom, alltså jag är så himla fin verkligen. Det här är så innovativt. I love it. Vi ska testa läppprodukten. Jag hoppas att den, eller det här är en lip oil. Okej. 4-in-1 matte lipstick och lip oil. Gud, jag vet inte så jag har. Oh! Det här är en sån här alltså typ som NYX har släppt. Eller alltså de här. Förstår du att det är som en matt sida och en olja på. Det här är i alla fall i färgen gud, oklart. Jo, Cream of the Crop. Oh, I really like the. Åh, den är rundad så jag kan inte ställa själva den matta upp. Det gillar jag inte. Nu har jag inte ätit frukost och ingenting än. Så egentligen är det lite elakt att sätta hörna här, men jag gör det ändå. Gud, vilken fin färg. Det här är ju en perfekt färg för mig. Åh, jag hoppas att den här sitter bra. För den här färgen var så himla fin. Står det någonting om att jag ska låta den torka eller? Jag tänker att det är. Okej, det står så här. Används på 4 olika sätt. Matt läppstift, återfuktande flytande läppstift, läppglans, vårdande läppolja. I like it. Jag tror att jag låter den bara torka lite, lite, lite grann. Innan jag tar på läppoljan. Så, ja. I love a glossy lip. So good. Mm. Den här kändes jättebra. Det ska bli kul att se hur den sitter. Jag tar den här med mig idag. Ni kommer inte få en check-in innan jag åker hemifrån. Utan ni kommer få när jag kommer hem från jobbet. Kanske någon gång under jobbet. Men inte för jag har rast idag. Så kanske lite på jobbet. Men inte just nu. Okej, okay. Sluta tjata Marietta. Men vi ska avsluta med misten. Och då måste ni hålla tanken på att nu använder jag ju alla de här sakerna. Primer, foundation, etc. Så man skakar den här för det är lite skimmer i botten som sagt. Så långvarigheten är ju givetvis tack vare allting. Men det är ju ändå huvudsakligen tinted moisturizer. Det här är alltså, oh, Blue Light Defense Illuminating Setting Spray ifrån Pure. Säger man Pure? Oh, jag har aldrig sett en sån här mist innan. Oh, vilken fantastisk mist. Mm, vad gott det luktar. Okej. Okay. Mm. Okej, okay, det här är en sån här superfin mist, men ändå intensiv, och det är precis vad jag tycker om. Jag hatar när de är för mesiga så att de inte liksom, det inte kommer något på ansiktet liksom. I like it a lot, honey. Jag gör verkligen det. Den här läppprodukten är jättefin. Den har lagt sig lite som en korv så här. Jag vet inte om jag tog för mycket produkt liksom. Det kan jag ha gjort, jag lär mig. Det var mycket illuminating i den där setting sprayen. I really like it. Men vi säger så. Det är så, som sagt, nu är klockan typ, jag vet inte exakt. Men jag börjar klockan 10, nu är klockan 8 typ. Och jag tänker att jag... ja, det är så här jag ser ut. Vi syns igen senare. Som sagt, jag börjar jobba klockan 10.
och sen visa er någon gång, kanske förhoppningsvis under dagen, och så efter jobbet och kanske framåt kvällen. Vi får se hur länge jag orkar ha sminket på mig. Men ni får i alla fall någon typ av check-in. Okej, då ses vi sen. Gud vad svårt det är att filma med bakkameran på en telefon. Jag står inne på toan på jobbet nu och jag har haft den här på mig i... Och gud, den var klar i morse. Typ 8:15 tror jag. Och nu är klockan 2:30. Jag har precis ätit. Jag har inget läppstift kvar. Både under dagen och på grund av maten. Men det har suttit bra hela dagen liksom. Fint liksom. Basen är också fint. Det är runt munnen som sagt här som inte är jättefin. Resten ser bra ut. Ja. Fint liksom. Jag har inga större. Ni ser ju min hud liksom. Helt ofiltrerat. Men jag tycker den ser bra ut. Jättefint. Hej allesammans och välkomna tillbaka då. Jag är sjukt trött nu. Nu har jag haft det här på mig i 11 timmar ungefär. Och jag är så trött på ögonlocken. Alltså vad ska jag säga? Om vi först och främst, det som vi kan recensera mest, det är ju då Pure's 4-in-1 Tinted Moisturizer. Och att säga att jag är chockad, det är nog en underdrift tror jag. Ni fick ju se lite där mitt på dagen. Jag gjorde inte en check-in efter några timmar till när jag kom hem, utan jag tänkte att jag lät det sitta på. Alltså jag är chockad. Jag har till och med haft mask på mig stundtals idag. Inte riktigt hela dagen, för det har varit väldigt, väldigt, väldigt lugnt i butiken stundtals. Så då har jag inte haft någon på mig. Men alltså allting sitter kvar uppe på i stort sett. Ganska mycket runt munnen har skavts av. Läppprodukten som jag inte ens hittar framför mig här nu. Gud, jag slängde fram den här väskan. I absolutely love. Super fenomenal verkligen. Kommer definitivt vilja kika på flera färger. Jag älskar framförallt att efter ett tag jag inte orkade titta efter färgen. Då drog jag bara på det här glosset. Jag vill bara visa hur det ser ut. Och det är verkligen ett återfuktande och, vad ska man säga, mjukgörande typ lip oil glans. Kalla det vad du vill. Mm. Alltså det är så fint. Mm. Och det är så bekvämt. Så jag gillar det verkligen, det får miljontals så. Angående primer då, eller jag menar 4-in-1, för det är den jag liksom så kan. Alltså jag vet ju inte riktigt vad som är primern, vad som är setting sprayen etc. Men jag älskar den, alltså jag förstår verkligen. Den sitter så himla fint. Jag är som sagt väldigt varm och oljig typ i mitten av ansiktet. Men jag har också svettats en hel del, du vet, gått med hunden, gjort massa liksom. Så himla fin, den här får full poäng för mig. Jag tycker kanske att den har skatt av lite, lite här på mina rodnader. Men jag har ju också haft masken på mig. Mm. Så jag får se. Jag kommer testa alla de här sakerna igen. Samma sak med primerna då som jag gjorde idag. För övrigt så tycker jag att rodnaden är mindre på den sidan där jag har haft den gröna primern. Men det är svårt att säga, för jag vet inte exakt så här på rak arm vilken sida min rodnad brukar vara som mest på. Jag tror att det är på den här sidan. Men jag har märkt en tydlig skillnad på att jag tycker att det är mer glansig på den illuminating sidan. Men jag återkommer imorgon helt enkelt. Så, jag har varit jätteimponerad. Jag tycker att det är en fantastiskt trevlig, liksom... Varför insåg jag nu efter typ två år att ha haft den här penseln att den här har haft en plastpåse? Jag vet inte, jag får för mig så mycket nu när det är sent. Men verkligen fenomenalt wear test alltså. 10 av 10 hittills. Jag är så löjligt imponerad. Jag lämnar alla reklamlänkar här nedanför givetvis. Men vi hoppar över till imorgon. Och imorgon ska jag alltså testa 4-in-1 Love Your Selfie Foundation. Let's go! Hej på er igen, nu ska vi fortsätta då med nummer 2. Det här är alltså 4-in-1 Love Your Selfie Foundation. Och det här ska alltså vara en concealer foundation rubbet i ett liksom. Men precis som igår så ska jag börja med primer, så jag vill köra samma sak idag igen. Jag kör den gröna på den högra sidan och den andra på den vänstra. Och så får vi se hur det känns helt enkelt med den här foundationen. Jag gillade faktiskt verkligen primerna igår. Nu tog jag alldeles för mycket igen, vänta, jag ska ta bort lite. Vad ska jag lägga den någonstans? Standard. Nej men jag gillade verkligen primer och jag ser fram emot att testa dem med andra baser liksom. Som inte är de här från Pure. Och vi får se. Jag har inte gjort någon ögonskugga idag, jag ska bara lägga en jätteenkel glittrig historia. Jag ska jobba idag igen och är väldigt trött idag. Det här är då No Filter Blurring Photography Primer. Så att jag är lite segare idag, kände inte för att göra en full look. Ska bara lägga lite skimmer sen. Det är som sagt definitivt skillnad på sidorna. Mycket mer illuminating, mycket mindre än röd. Så de gör precis det de ska hittills. Jag tyckte om dem igår. Så det ska bli kul att se hur jag känner med det hela. Ska vi se om jag kan stoppa tillbaka mitt hår lite grann.
så att jag slipper lägga foundation i hela. Jag har blött en svamp idag igen. Det här är också som sagt då en beautyblender, Therese Lindgren. Det här står alltså concealer, skruva av locket och ta upp applikatorn, applicera concealer direkt på huden. Om man ska använda med foundation, använd pumpen, applicera 2-3 punkttryck för mer täckning. Jag tänker att vi kör någonting relativt basic idag. Så här är alltså tanken då, jag har för övrigt den här i LG4, jag hoppas att det funkar bra. Den har alltså en pump där jag kan pumpa upp foundation, vi ska se här. Ja, helt ok färg, inte perfekt. Jag tror att jag trycker ut den. Oj, den var tjockare än vad jag trodde den skulle vara. Nu ska vi se här. Jag kommer definitivt inte använda allt, tror jag. Eller så. Det här är kanske hälften av det jag pumpade ut. Nu ska vi se. Men sen har den då den här concealer-delen då. Som man kan applicera med concealer direkt. Men jag tror att jag kommer använda den med pump. Jag ska också ta lite grann, komma på precis upp under ögat. Eftersom jag... Jag lägger också lite här för jag ska inte lägga någon ögonskuggsbas idag. Så, för jag kom på att jag ska ju inte använda någon concealer då. Beautyblendern. Och så får vi se hur den sitter då. Jag har hört ganska mycket om den här, eller mycket om den här. När den släpptes så fick den sjukt mycket hype. Jag vet att det fortfarande är väldigt många som använder den. Den tinted moisturizern är ju liksom snackisen på stan just nu. Men den här kommer ju gå, gud den har ändå, om ni undrar, det är Halle som vill komma in till sin pappa i sovrummet, men han sover. Men den har fin täckning, eller den har betydligt högre täckning, och jag tror därför att det kanske inte går hem till folk varje dag. Med det sagt så finns den här i sjukt många färger. Jag kommer inte ihåg hur många färger nu, men jag kommer ihåg den här lanserades. Så fanns den liksom i helt galet många färger. Och det känns ju jätteroligt att det finns någonting förhoppningsvis för alla. Men som sagt, hög täckning, verkligen. Och vilken fantastiskt fin lyster. Den har verkligen naturlig lyster. Jag tror inte ens att jag hade behövt så här mycket, ärligt talat. När jag skulle göra något lite enklare idag. Så här mycket hade jag kanske använt om jag skulle ha en fullt cake face liksom. Som jag vanligtvis tycker väldigt mycket om. Men finishen är fantastiskt fint. Ni kommer att få se den givetvis i närbild innan jag sminkar resten. Shit vad fint. Färgen är lite mörk på mig, men jag kommer absolut undan med det. Ta jättelite till på det här. Och blända ner lite på hakan. Idag tror jag att jag kommer att ta betydligt mer mask på mig. För det är helg nu, det var fredag igår, idag är det lördag. Och, vad heter det? Jag jobbar själv liksom i butiken hela dagen. Och, ja. Jag tror att det kommer vara mer kunder på kortare tid liksom. Så jag kommer ha mask på mig hela tiden, tror jag. Så det måste vi ta med i beräkningen idag. Jag behövde absolut inte allt det som jag pumpade ut, alltså. Jag behövde som sagt kanske 1,5 pump. Så, ni ska få se hur den ser ut lite närmare. Och med lite närmare så vet ni väldigt mycket närmare, alltså den har så fin finish, kolla lystern, även på den här sidan som inte har illuminating primer. Gorgeous, så himla fin verkligen. I absolutely love it. Allt ser jättefint ut, den har verkligen en hög täckning. Jag ska se hur den sitter under ögonen och så när jag satt med puder, det är svårt att säga för att nu har jag inte satt det liksom, så nu ligger det ju liksom, men superfin, den här färgen var bra på mig faktiskt. Aj, jättefin finish verkligen. Åh, så kul! Jag tänker idag att jag gör all basgrejer bakom kameran för att jag ska bara göra något lite snabbt. Jag är som sagt väldigt trött idag. Om jag vill ha lite concealer så tar jag concealerpennan, men jag tror inte att jag behöver det. Jag kommer sätta allting med pure pudret. Det här är alltså då Translucent Loose Setting Powder. Älskar fortfarande den här, jag kan inte släppa det. I love it. Och sen kommer jag... Var det bara det jag behöver eller? Jag har inte plockat fram någonting till resten av basen, så jag berättar sen vad jag gör. Och så gör jag något litet på ögonen bara, så får ni se hur det ser ut. Men foundationen, 10 av 10 hittills. Jag får nog ta och hitta ett system på att få ut den där, för nu är det sol varje dag. Och det går inte bra, jag orkar inte dra för varje gång, men det får vi lösa. Nu har jag satt på mig allt smink i alla fall. Jag tar på mig bara läppoljedelen på läpparna, för att jag ska ändå ha masken, det känns bara onödigt. Foundationen känns magiskt, jag använder ju då pudret som sagt. Sen tog jag bronzer från Jouer, lite peach blush från Makeup Store och Ofra's highlighter, all of the lights. Och om ni undrar vem det är som gnäller så är det min hund, för han får inte komma in till husse som sover.
Jag tog också på mig lite på ögonen. Det här är Makeup Store nya glitterskuggor, eller skimmerskuggor. Det är Royal och Majestic la jag på ögonen. Och så gjorde jag en liten eyeliner. Men det känns jättefint, jag känner mig jättenöjd verkligen. Och basen är verkligen så himla fin, även som concealer liksom. Enda stället där den inte är super 100% fin är mitt på näsan. Men överlag väldigt, väldigt, väldigt fin. Så jag får se hur den håller under dagen. Jag jobbar hel dag idag och jag har ingen rast för att det är helg och vi... Ja, skitsamma, jag behöver inte förklara mitt schema för er. Men jag ska försöka trycka in en liten wear time under dagen idag. Så får vi se. Men det blir nog ett ungefär lika långt wear test som det blev igår skulle jag gissa. Så jag hoppas att ni taggar det, för det är jag. Den är jättefin verkligen. Hej på er, jag står inne på toan och ger er en jättesnabb liten check-in. Så här ser min bas ut, gud vad sliten jag börjar se ut nu. Men basen är så himla fin. Det här tror jag är en av de bästa foundationen som jag har testat i år i alla fall. Den här ögonskuggan är för övrigt så fin. Det ser jättefint alltihop. Klockan är 15:30 nu, ish. Så jag slutar alldeles snart. Och ni får som sagt en check-in till senare, men holy moly så fint. 10 av 10 hittills. What do you think? Hörrni, jag är så trött, men den här är så himla bra. Jag har haft den här på mig i 10-ish timmar. Åh, det kliar lite på halsen, jag vill inte förstöra det sista nu. Typ 10, kanske 11 timmar. Jag kommer inte ihåg exakt när jag var färdig i morse, för minnet är ju askort. Alltså, älskar den. Den sitter så himla fint på ansiktet. Jag vet inte vad jag ska säga, trots att jag ser extremt glowig ut så har den inte löst upp sig någonstans. Den har inte skavt av egentligen någonting. Jag har haft mask hela dagen, så näsan är liksom lite avskavd men ändå inte mycket. Wow, jag förstår verkligen varför folk tycker om den här. Jag tror att jag ska köpa mig en ljusare färg också. Den här färgen är bra. Jag tycker att den är bra, men om ni jämför så här så ser ni att den är lite, lite mörk. Om jag har något lite högre så här spelar det ingen roll, men om jag liksom jämför med mig själv så här så är den lite, lite ljus, lite, lite mörk med det. Så jag ska köpa en ljusare tror jag, men alltså jag tycker verkligen om det. Jag tycker att den sidan som är med den illuminating primern är lite, lite glowigare och den här så, men jag tycker så mycket om primersen också. Jag vill testa setting sprayen ihop med, eller på sin egen hand liksom, utan de här produkterna. Nu slängde jag något i marken som vanligt, så jag får helt enkelt återkomma med det. Pudret också jättebra, jag älskade grejerna ifrån igår, så jag har bara, det här är fantastiskt roligt wear test. Alltså jag tycker jättemycket om dem, jag ser jättemycket fram emot att testa dessa mer. De här grejerna beställde vi från Hudoteket. De finns där och jag kommer lämna reklamlänkar nedanför, som vanligt. Kanske andra reklamlänkar också till Pure på andra sidan, men de finns på Hudoteket. Så, shit, jag är så himla imponerad verkligen. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Och sen så syns vi igen i min nästa video.